blivit så hårt och brutalt som det blivit? Varför går många och tittar så snett på varann? Hjälp till nu istället att laga den bro som man rivit, så kärleken kan komma över till alla ibland. Att kärlek är något som alla vill ha, det är givet. Få känna att någon bryr sig om det man säger och gör. Ändå finns det så många som någon gång i livet har slagit någon utan någon orsak, men säg mig varför. Måste det vara så att man tar reda på vem man har bakom ryggen? När ingen tycks lita på någon, då är det väl klart att den som blir drabbad aldrig kan känna sig frusen. Så sprid mycket mera av kärlek istället för hat. Tänk att någon kan vara så grym, jag har så svårt att förstå det. När man läser om sånt som har hänt tror man knappt det är sant. För lika fel som att mobba ett barn som jag läst att någon gjorde, ja, lika fel är det någon ger sig på en gammal oskyldig man. Måste det vara så att man tar reda på vem man har bakom ryggen? När ingen tycks lita på någon, då är det väl klart att den som blir drabbad aldrig kan känna sig trygg. Så sprid mycket mera av kärlek istället för hat. Försök att ge mera beröm och sluta att klandra. Ingen är felfri, nej, ingen kan vara perfekt. Som du vill man ska vara mot dig, ska du vara mot andra, då visar man helt automatiskt varandra respekt. Måste det vara så att man tar reda på vem man har bakom ryggen? När ingen tycks lita på någon, då är det väl klart att den som blir drabbad aldrig kan känna sig trygg sen. Så sprid mycket mera av kärlek istället för hat. Så sprid mycket mera av kärlek istället för...